Älvsborgarna svettiga men ganska nöjda med en 2-0-seger på Brås Arena. Lokalkanalen, vi var där och 7237 andra såg en ganska medioker allsvensk fotbollsmatch. 1-0 kom precis innan halvtid då Martin Eriksson slog in straff sen Jesper Westerberg i Mjällby blivit friläggesutvisade då han fällde James Keane. Sen dröjde det ända till övertidsminuterna i andra halvlek innan Daniel Nordmark sköt, och det gjorde han nog som ensam älvsborgare, ett kanonskott upp i krysset, och då blir det 2-0. De är ganska nöjda, älvsborgarna, tror jag, att de fick 2-0 i den här matchen, för det var ingen bra match. Jag tror publiken var ganska missnöjd, men 3 poäng blev det. Johan Larsson valde till bästa spelare i Älvsborg, men det blev inte riktigt 100%, va? Nej, det var ingen bra match idag. Det är tråkigt att vi inte kan bjuda hemma publiken på en lite bättre match, men ja. Vi tar 3 poäng och det är så man får se det. Det är det enda positiva idag. I början när du kom in som ordinarie i Älvsborg så gjorde du mål i varenda match. Och nu får du chansen ändå, men det här avgörandet, det uteblir. Ja, lite oflytt och vad ska man säga, oskärpa. Så då sitter den inte, utan det menar man slutar tänka som det börjar fungera. Tänker du mycket nu när du hade ett friläge idag ensam med Asper? Ja, nej, då blev det väl lite mittemellan. Jag funderar på att lägga in en till Keane och skjuta, men det blev exakt mittemellan. Och så står du och viftar på kanten i första halvlek. Ingen slår bollen till dig, ensam där ute. Blir du förbannad då eller? Ja, det är lite frustrerande så, men försökte komma in i banan och den sista kvarten tycker jag att jag är med i spelet och skapar en del och ställer till lite oreda för dem och så. Så det kändes bra i slutet på första. Men det blev ju ändå revansch på Mjällby. 2-0 förlust där nere i Listerlandet och så 2-0 hemma. Så är du nöjd ändå med 3 poängen? Ja, jättenöjd. Det är klart. De jagar oss i tabellen också, så det var en 6-poängsmatch. Jag tycker vi rostiga idag. Vi är vana vid att rastas 90 hårda minuter 2 gånger i veckan. Vi har varit ifrån 2 veckor. Det märktes. Vi har tränat och försöker hålla bra tryck i träning och så vidare. Men vi var inte där vi kunde ha varit, tycker jag, prestationsmässigt. Vi är en jämn första 30-35. Vi får inte riktigt upp energierna och vi får inte riktigt igång vårt spel. Det blev bättre sista 10 i första halvlek och skapar ju någon hyfsad chans, Renny där, och ytterligare någon chans innan vi spelar till oss det här straff- och utvisningstillfället. Anders Svensson så fantastiskt passning till Martin Eriksson, och inspelet är ju strålande. Så det liksom blixtrade vi till med en fin sekvens av avslutningen, och det när Mjällby var i obalans i det tillfället. Blev gynnsamt att gå in i halvlek med 1-0 och en man mer. Sen ja, vi får ju ingen jättebra snurr på spelet i andra halvlek. Och som sagt, rostiga, lite tröga såg vi ut. Men jag tycker ändå att vi skulle gjort 2-0 tidigare med ett par möjligheter som dök upp i andra. Det blev onödigt spännande. Vi säkrar ju inte segern förrän på en och en halv minut in i stopptiden. Men viktigt att vara igång igen. Vi har 8 dagar på oss att bättra oss till matchen mot Trelleborg. Det behöver vara bättre då. Jag tycker att Peter hade förberett Mjällby jävligt bra och att Mjällby är väldigt bra 30-35 minuter in i matchen. Så att skeendena var gynnsamma för oss i matchen.